Hej, jag heter Jack och det är jag som ska berätta om mina kvarter. Här bor jag. Nu ska jag och Matte gå ut och så ska jag visa er några ställen som jag gillar speciellt mycket just där jag bor. Det här är min gata och som ni ser, det händer inte speciellt mycket här precis. Men här är faktiskt en av mina favoritgrannar. Han heter Arne och han bor precis bredvid oss. Han tycker om mig och det gillar ju jag jättemycket. Och på min promenad annars så är det just den här, som ni ser i närbild här, nosen som jag använder. Speciellt mycket på det här stället. Längst där borta ser ni ett bord och där brukar ju många sitta och äta. Det brukar ofta ramla ner smarriga grejer här. Kycklingbitar, korvgrejer, sånt som jag gillar. Och för att hitta dem, då måste man gå så här riktigt, riktigt nära och jobba med nosen. Så man känner den där smaskiga doften. Men det fanns inget där idag. Men här borta, precis runt hörnet, hittade jag några goda äpplen. Det gick ju bra det med. Sen har vi ett annat ställe som jag gillar, det är det här. Här kan man nämligen hitta ekorrar. De äter ju inte jag, men jag jagar dem gärna upp i träden. Annars gör jag det jag är bäst på. Det är vakta mina kvarter.